Kikki Danielssons avslöjande om kärleken, nya mannen, springer ihop med honom. Artisten Kikki Danielsson har varit singel de senaste 20 åren. Nu avslöjar hon hur hon ser på sitt fortsatta kärleksliv. Om det är meningen, skriver hon i ett inlägg. Med en gedigen solokarriär bakom sig har Ann-Kristin Danielsson, 72, blivit Kikki Danielsson med hela det svenska folket. Många tänker nog först och främst på låtar som God morgon och Bra vibrationer när den folkkära artisten kommer på tal. Men hon har även blivit uppmärksammad för någonting helt annat. De senaste 20 åren har nämligen Kikki Danielsson varit singel. Kikki Danielsson om kärlekslivet. Kikki Danielsson har sedan tidigare två barn, Emma, 38, och Viktor, 33, båda tillsammans med exmaken Kjell Roos, 68. Sedan skilsmässan från honom 2002 har Kikki Danielsson dock inte haft någon längre långvarig, offentlig, relation. Hon har tidigare berättat att hon heller inte är särskilt intresserad av att träffa någon karl. Det är lika illa med kärlek. Vem ska jag våga träffa? Jag har stängt den dörren, det blir bara krångligt, har hon sagt i en intervju med Ekot. Men kanske är inte den dörren stängd för evigt. Så vill Kikki Danielsson träffa en man. I ett Facebook-inlägg verkar hon nu glänta på dörren på nytt för kärleken. Men det ska i så fall ske på det mer konventionella sättet. Jag får ideligen frågan, varför är inte du på Tinder? Och jag känner också många som hittat sin själsfrände där. Men för egen del, känns det inte lockande. Om det är meningen, att jag ska möta någon mer i detta liv. Då blir det antingen att jag krockar med honom i bilen eller springer ihop med honom i trängsel, skriver artisten på sin profil. Till texten delar hon även en bild som antyder att hon blivit lurad av mäns utseende på Tinder, och att de inte stämt överens med hur de sett ut i det verkliga livet. Det som i folkmun kallas för catfish. När din dejt kommer och inte alls ser ut som deras Tinderbilder, står det på memebilden. Så om man vill ha en dejt med den legendariska sångerskan är det alltså ingen idé att ladda ner dejtingappen Tinder.